Ja, hej på er. Och välkomna till min YouTube-kanal. Jag tänkte börja i den här matlagningsserien med att göra, enligt mitt förmenande, en av de riktigt goda husmanskostresterna. Ni ska veta att jag kommer laga ganska mycket husmanskost. Jag kommer också att laga en del festrätter naturligtvis. Lite exklusiva. Men idag har jag valt att börja med sjömansbiff. Och då är det så här att jag har köpt mig en hygglig biffrad så här som jag ska putsa. Och så har jag skurit potatis. Jag har förstekt lite lök. Jag har kokat lite egen kallfond, eller oxfond. Det är kallfond faktiskt. Och den är ganska naturell, inte rödvin och så vidare utan så. Och sen har jag lite kryddbatteri här som jag ska visa er vad jag använder för kryddor. Men jag gör så här, jag börjar med att putsa min biff. Vass kniv. Och så skär jag bort det här. Det här är bakre raden på den här biffraden. För att det som vi på restaurangspråk oftast kallas för skomakaren. Och där går en sena tvärs igenom köttet här. Som går in så här. Och då tycker jag det, då kan man använda den till att göra till exempel bräserat kött av något slag. Sjömansbiff eller så vidare. Det som jag får över här då kan jag använda i min skygryta. Eller så kan jag använda det. Jag putsar det här köttet sen och så kan jag mala det. Så får jag jättefint malkött. Naturligtvis så har jag ju egen köttkvarn och sånt där hemma. Om jag ska vara riktigt ärlig så har jag faktiskt några stycken. Lite prylkille är jag, men jag lagar mycket mat även när jag är ledig. Och för att här äter vi alltid gott. Vi tycker det är viktigt. Och så dukar vi ett fint bord. Min fru dukar ett fint bord. Och så trivs vi tillsammans här på landet. Mycket egna örter och så vidare. Då så. 8 biffar. Ungefär den här tjockleken. Jag byter kniv där så är jag. Förlåt. 8 biffar så här. Jag skär dem så tunna så behöver jag inte banka dem ens en gång. Utan då kan man ju tycka så här att det är ju väldigt exklusivt kanske att använda sig av biffar på rygg, alltså ryggbiff när man gör sjömansbiff. Men jag tycker det är värt att man köper rejält kött som man inte tar till exempel som en del kanske köper ytterlår. Det blir väldigt torrt. Här finns lite grann marmorering i det här köttet. Och det gillar jag. Så då får jag den saftig och fin. Den här sista biten här. Den kan jag krydda gott. Stoppa in och steka så den blir rosa och fin inuti. Använda som en rostbiff. Man ska göra danska småboll. Som jag tycker är fantastiskt. Så. Det var det. Då har vi dem klara. Och det här är då för 4 till 6 personer kan vi säga, beroende på hur mycket man äter. Här har jag gjort i ordning löken som jag sa innan. Brynt den lätt så här. Och potatisen skär jag så här i ganska tjocka skivor. Sen har jag en liten hemlighet med det här. Det är att jag mjölar potatisen lite lätt. För att jag ska få den att reda sig själv. Så blir den så här limmig och fin. Och sen så kommer jag baka den i ugnen i min fina franska köksform här. Men det finns ett lock på också så den skyddar så kan den stå och puttra tills den är färdig. Det var det, då har jag preppat det. Så har jag min lilla kvarn här. Då tar jag lite svartpeppar. Lite vitpeppar. Så där. Jag kryddar ganska mycket faktiskt. Några nejlikor. Kanske en del undrar varför har han nejlika? Jo, därför att det ger en väldigt speciell smak. Lite grann lagerblad. Då kan man slå sönder lite grann så. Och sen har jag här i kryddpeppar. Hela den svenska, det som har blivit den svenska kryddskatten. Och
Jag kan till och med ta i lite salt också här. Och där ska jag krydda köttbiffarna med sen när jag steker dem. Så att grytan får den här goda, fina smaken av de här kryddorna. Så, kör vi på. Ska jag krydda med de här. Ja, det luktar gott. Doftar heter det. Så där, då har jag tagit fram lite mjöl. Salta lite lätt. Så, och så ska vi ta i smör i pannan. Så där. Det blir lagom det. Ska vi se, det rinner fint. Ska pannan bli varm. Och så ska jag då mjöla de här potatisarna lite grann. Det behöver man naturligtvis inte göra, men jag tycker att det är bra att göra det, därför att då får jag en naturlig redning på, så får jag en fin färg på potatisen, så den är inte helt blek. Till sjömansbiff så serverar jag ofta då. Jag gillar ju, älskar ju saltgurka. Jag pratar mycket om mina förfäder, men min mormor hon gjorde fantastisk saltgurka med alla sina blad och allting sånt här. Och det fick stå och så fick man gå ner och smaka. Oj, oj, oj. Enkel mat, men med saltgurka. Gud vad gott det var. Det är gott med stora stekpannor. Det kan du veta. Rejäla don. Det kostar några kronor extra, men det har man... Man har väldigt nytta av det när man ska laga mat, att man har rejäla grejer i köket. Det tycker jag är fantastiskt. Då gäller det att bryna det här ordentligt. Så att man får lite färg på potatisen. Så kommer jag varva då. Lök och potatis. Och kött naturligtvis. Och sen slår jag på fond. Kommer vi att visa det längre fram i programmet hur man gör. Man sätter en riktigt god köttgryta, alltså en riktigt god skykittel som det kallas för på restaurangspråk. Det är väldigt bra att ha. Det sköter sig självt, så det behöver man inte tänka på. Men det kan vi tala mer om då när det är dags att köra skygryta. Jag använder mig också, det kan ni veta, av fast potatis. Så kokar det inte sönder, det blir inte grötigt. Utan det är... Sjömansbiff ska se elegant ut när man lägger upp det på tallrik. Sen gör jag så här också, att en sån här panna som jag har där, eller en sån här fin form, den sätter jag ju fram på bordet så att alla får ta själv. Så ja, titta. Är de så bruna och fina. Lagom brynt så här. Den sätter ju också, ska ni veta, den sätter sin smak i grytan också. Man känner det lilla, att det är förbrynt lite grann så här. Det är gott. Så. Hur längtar ugnen efter grytan här, hörni. Så där, då var potatisen klar. Då ska vi steka köttet. Ska vi bryna det gott och fint, och så ska jag bara göra ren pannan under tiden här så. Så där, då har vi kommit så långt så att nu ska vi krydda köttet och bryna köttet också. Och då tar jag lite grann av min kryddblandning här i botten på det här bläcket. Lägger jag så här, så behöver man inte vända en gång extra då, utan lägger på så här. 4 skivor i stöten blir lagom. Det är väl ungefär vad jag får i pannan. Jättefint kött. Och så kryddar vi lite grann så här. Så ska vi ha en varm panna så vi får härlig god färg på köttet. Smöret ska tystna. Det där har ni hört talas om förut, men det är väldigt, väldigt viktigt att det blir så. Så byter vi där. Wap! Med tunga de här kvalitetsformarna kan jag säga. Så. Jag lägger bara i 4 i stöten, annars blir det så här att man lätt kyler ner pannan. Och då blir det inte den här bruna färgen som jag vill ha. Och så lägger man ifrån sig på det här viset. Skvätter det inte på
på händerna som man gör sig, bränner man sig inte. Ska vi se, där har vi den. Jag ser till att jag får maximal färg här. Börjar jag här nu och lägger i lite potatis i botten. Så här. Lagom. Lägger vi ut den. Så. Där. Så. Då tar vi lite lök på det. Så här. Så. Kan vi vända på köttet. Och vänder vi från oss. Så vi inte gör oss illa. Ja. Så. Jag kunde ju stek lite till om jag ska vara ärlig, va? Men ja, nu gör vi så här. Sen har jag lite sky här som jag har gjort i ordning. Och det är egen kokt skygryta naturligtvis. Och sen vill jag ha lite mörkt öl i det här. Så jag får den här goda smaken. Och sen så ska det in i ugnen, så får det stå där och under lock puttra. Och så blir det så jättefint färdigt. Kommer ta lite vatten också, för det kan vi gott ta i. Kommer att garnera med nyhackad fin persilja. Och den här grytan, den sätter vi naturligtvis mitt på bordet. Lyfter på locket när vinet, om man nu dricker vin, vattnet, allting är klart och alla sitter. Då ska vi lyfta på locket och då kommer den här doften att fara ut bland gästerna. Då kommer det här som kockar vill ha, det här jublet. Wow! Så lägger de tvärs över så. Då hade jag ju kunnat dela de här i för sig, va? Men eftersom jag känner för att vara en generös person så gör inte jag det. Så. Om ni hör ett litet ljud. Ett krafsande ljud. Så är det min bästa kompis här ute. Han heter Leon och han är fransman. Men det är ingen man. Jo, det är en man. Det är en riktig karakär. Men det är en hund. Leon heter han. Underbar bobe. Husse älskar över allt annat. Här lägger jag fyra skivor här på varje köttbit så här. Så är det preppat och klart när vi lyfter upp sen. Så där, ja, jag kommer kompis. Jag kommer. Han ska in här nu. Han känner det luktar sjömansbiff. Han och jag tycker väldigt mycket om sjömansbiff. Så, ja, jag kommer. Jag ska ta in och visa honom här om en stund så får ni se. Mycket lök på. Så här. Så där, då tror jag att vi börjar bli färdiga här med. Då lägger vi på biffarna ovanpå här. Så. Ja, hade varit restaurangkök hade du inte fått kommit in, kompis, det vet du. Men nu får du komma, nu får du vara med på. Det är du och jag som bestämmer det. Ja, du har lagat mat och du sköter vakthållningen, ja visst. Så. Ja. Tar vi så. Ska vi lägga på resten av potäterna här. Lägger vi på så här. Det här blir kanon alltså, som vi sa. Ja. Så, titta. Ja, får du smaka sen, Leon, om det blir lite grann över. Så där. Och tar vi lite grann. Vi tar kryddorna till här. Vi tar och lägger på så. Så. Sen får vi faktiskt ta timjan och egen tillverkning här för eget land. Det är trevligt att ta i. Då häller vi över den här skyn, börja med. Lite grann så här. Så vi var med den. Stänger den. Häller på lite öl. Så här. Vi behöver inte ta hela. Så där, vi är lagom. Och så häller jag på min sky.
Så här. Så ska vi torka rent och fint så. Så, Leon. Så. Jag pratar alltid med honom när han är i köket. Han gillar det när vi pratas vid. Ibland brukar jag säga, ska vi gå ut i skogen? Vi åker fyrhjuling han och jag. Och då blir han helt galen och ska springa. Och så, lite öl till kan vi ta. Så. Så. Så där. Då var den klar. Då ska jag lägga på locket. Och sen ska den in i ugnen och stå där och småputtra. Så återkommer jag sen när den är klar. Helt enkelt. Så där, nu har jag just tagit ut sjömansbiffen ur ugnen. Så nu ska vi se det här berömda ångan som kommer här nu. Är ni med? Då kör vi. Titta. Luktar gott. Då så, ska vi lägga på en liten biff. Så. Potatis, så. Den här goda skyn. Lite persilja på så här. Så. En liten gurka ska vi ta på. Naturligtvis. Älskar det. Lite saltgurka så här. Ska vi se. Det blir lagom. Så där. Så. Här tar jag faktiskt och lägger på här. Så andra får smaka också naturligtvis. Så, ska vi se om biffen är mör och fin. Titta. Gott. Vart lite salt i kärn. Det är individuellt. Alltså. Sjömansbiff. Bräserad biff. Ryggbiff. Av ganska enkel kvalitet. Men det blir ju väldigt bra när man tar och gör det så här. På det viset. Potatisen. Förbrynta. Mjölade. Och hela. Vilket är väldigt viktigt tycker jag. Att det inte blir grötigt utan... Precis så där lagom som man vill ha det. Smakar god köttfärs är det. Smakar god köttsmak hela vägen ner. Köttet inte överkokt. Finns fortfarande lite motstånd i. Ska vara, men mört och fint som ni ser. Och så ska det vara. Ja, då kör vi det här receptet. Och ja, jag vet ju var ni bor så att det är lika bra att ni följer receptet så annars kan det bli problem. Vi ses snart igen. Och glöm inte prenumerera. Hej så länge.